Alla som rekryterar vill förstås hitta den bästa möjliga personen för jobbet. Men att utvärdera kandidater är svårt. Det blir nästan alltid subjektivt och det är knivigt att på ett objektivt sätt ställa olika personer mot varandra. Hur säkerställer vi egentligen att vi på ett systematiskt sätt utvärderar våra kandidaters långsiktiga potential och de faktorer som faktiskt förutsäger framgång på jobbet? På Alva hjälper vi våra kunder att med den senaste forskningen inom psykometrin, maskininlärning och med moderna digitala verktyg identifiera just de kandidater med högst potential. Våra kunder sparar dessutom massor av tid i sina processer och skapar en stark och transparent kandidatupplevelse. Att genomföra datadriven rekrytering har aldrig varit smidigare. Det ska bli så roligt att få träffa er och höra mer om de möjligheter och utmaningar som ni står inför.